välkommen till NK. Jag tänkte att ni ska få hänga med och se senaste installationen i RUF. Häng på! Med oss idag så har vi Olle Widegren som är platschef och som ska hjälpa mig med lite saker. Men innan det så får du gärna presentera. Yes, Olle Widegren heter jag. Kommer från Stockholms golfklubb. Jag har spelat golf sedan jag var liten och spelar numera på Svenska Touren. Ja. Och det vi ska göra idag, det är så att många, det upplever nog alla som jobbar med det här, frågar ju hur kan man träna närspel i en trackman inomhus? Jag har inget bra närspel, men det bästa sättet vi kan göra det här på, eftersom att vi inte har någon annan försökskanin här, det är faktiskt att Olle ska få hjälpa mig med lite chip. Så han har tagit fram något riktigt så här grisläge på någon bana. Så att ja, jag hoppas att jag får lära mig någonting, Olle också får lära mig någonting. Yes! Nu har vi kommit in i simulatorn. Olle, berätta. Du har valt något så här speciellt läge här. Ja, jag har valt ett läge bakom green på 18. Vi ligger i en avrinning med lite uppför, så vi behöver få lite höjd på bollen och vi behöver få stopp på bollen snabbt. Så du får slå några slag först. Ja. Nej, men det är ett bra läge. Men okej, men då slår jag det jag skulle. Det är 18 meter. Ja, vi kör. Vi provar. Det där är ju faktiskt taget, men det känns ju lite sådär halv. Lite lång. Du nämnde ju tidigare Alex att du tenderar att tunna bollen lite grann. Ja. Inte riktigt komma ner i marken. Nej. Och jag ser att du står lite öppet, så vi ska stänga stansen lite grann. Få en liten känsla av att du slår en drå. Okej. Så ska vi öppna bladet ordentligt där. Okej. Få lite mer höjd på bollen. Så att fötterna från att vara där nedstängt. Precis. Och det är helt okej då att bladet pekar. Mycket högre, ja. Okej. Absolut. Så det behöver inte peka liksom mot flaggan här. Nej. Okej. Okay. Och siffermässigt då? Vi har ju fått upp siffror innan där det stått att jag har varit... Jag såg innan att det stod typ minus 7 grader. Yes, så din club path har varit väldigt mycket vänster. Ja. Och du har varit brant. Ja. Ja. Och bollen har kommit ut hett med mycket spin, men inte så kontrollerat. Nej, kontrollen... Så nu rätar vi ut din club path lite grann genom att stänga stansen. Och så ska vi få upp loften i träffen. Få lite mer höjd. Ja, kontroll är väl kanske inte mitt... Det är inte så folk brukar beskriva mig på banan. Okej, så ett öppet blad. Sikta mera. Mer höger. Där. Och så lite drå, sa du. Yes. Ja, inte helt dum. Lite mjukare flyk. Verkligen. Öppet blad. Och en till då. Bra. Så man kan ju luras lite av att du öppnar bladet här, men tittar vi på siffran ner till höger, launch direction, att bollen tar vägen från bladet, så startar den ju faktiskt vänster om målet där. Och det är för att händerna är lite lägre. Då får du väldigt hög loft i träffen. Men det här är ju faktiskt... Ja. Det är bra. Det är bra. Det kanske är någonting jag ska börja göra. Ha liksom i min veckogrej att komma in och träna lite wedgear. Det tycker jag. Okej, så för att sammanfatta det då. Här får jag lite mera lyft i bollen. Mer kontroll. Och framförallt så får jag ju någonting som jag kan mäta själv. Yes. Vi kan kolla på attacken. På ditt club path. Vi tittar på dynamisk loft, loften i träffen,
Och faktiskt relationen mellan attack och den dynamiska loften som vi kallar för spinloft. Ja. Ju högre spinloft desto mera spin på bollen. Så trots att du slår ett väldigt lugnt och mjukt slag så får vi mycket spin, mycket höjd och stopp på bollen. Snyggt. Nu kommer sista frågan då. Yes. Om jag går runt där ute, någonstans i Stockholm, med en grav ångest för korta wedgar. Mm. Men jag bokar en tid på ruff här då. Hjälper du till då när man kommer in? Ja, jag kan hjälpa till. Jag kan förklara för dig att du måste ha vikten på vänster fot. Ja. Annars kan du hellre ta putten. Ja, det låter ju fair. Ja. Ja, men då så. Säger så. Tack för idag. Tack.